Det allt kärvare energiläget och de olika förutsättningarna i länderna ställer ökade krav på det nordiska samarbetet. Och själva det praktiska elkraftutbytet spelar en viktig roll. Ett kraftutbyte kan idag gå till på det här sättet. Kraftcentralen i Råcksta utanför Stockholm noterar ett kraftbortfall på en svensk anläggning. Man ringer sina kollegor på Sydkraft i Malmö och undrar om man där har möjlighet att bidra med överskottskraft. Ja, vi kan inte det, men jag ska höra efter om danskarna kan klara det. Telefonbudkaven går vidare till Gläntegård utanför Köpenhamn. Och här konstaterar man omgående att man från en av värmekraftstationerna kan leverera det som begärts. Det ska jag göra, ja. Ja, det är klart nu med 100 megawatt. Tack ska du ha. Hej. Ekonomiskt blir det här sedan en affär mellan det företag i Danmark som producerar kraften och det företag som köper den till sina konsumenter. Det var fint. Nordels målsättning är att fördela den totala kraftproduktionen i Norden så att man får så låga kostnader som möjligt. Förenklat uttryckt kan man säga att Nordel ska fungera som ett kommunicerande kärl. Symbolerna illustrerar förstås elkraft och inte vatten.